Hejsan och välkomna till en sminkvideo. Jag gjorde en sminkvideo för inte så länge sedan där jag liksom pratar om utseendefixering och att jag har sminkat mig mycket och att jag nu vill sminka mig mindre. Och jag tänkte att jag ville fortsätta lite på det spåret för att jag just har hållit på att sminka mig mycket mindre. Och jag har här ett litet annat sätt att sminka sig som är ännu mindre. Det liksom, det krävs inte någon CC cream, foundation eller något sånt där. Och bara lite backstory till just det här och varför jag gör såna här videos. Jag har gjort YouTube-videos i stort sett halva mitt liv och har blivit påverkad av kommentarer om mitt utseende. Och det gjorde att jag successivt började sminka mig mer och mer och mer för att täcka grejer, för att ändra grejer, för att jag skulle slippa få de kommentarerna. Och även för att jag kände att jag inte var fin. Killarna som jag var attraherad av var inte attraherade av mig. Det var mycket saker som spelade roll i det här. Och det gjorde då att jag till slut hade full face of makeup, med lösfransar, med liquid lipstick, med foundation, som var det mest täckande som fanns. För att jag liksom fick kommentarer och sånt där om mitt utseende. Men sen till slut så kom jag till insikt om det här som jag inte hade förstått, att jag just hade gjort det här mot mig själv och ville då ändra på det, och jag ville trappa ner på mitt smink och känna mig helt bekväm i mig själv. Och jag vet inte hur länge sedan det var jag gjorde den videon. Jag vill inte gråta eller någonting, det ska jag inte göra i den här videon, men det, jag är blödig som människa och liksom, it can happen, liksom, det är bra att vara öppen, okej? Nej, men just det här med utseende är ju väldigt viktigt för många, det påverkar en och jag vill ändra på det, helt enkelt. Och jag vet liksom att det är så många där ute som känner samma sak. Och därför känner jag liksom att det är så viktigt att jag just gör de här videorna. Jag öppnar upp mig om hur jag känner och min resa i det här att lära mig att älska mig själv. Och min kropp och hur jag ser ut. Och det har varit väldigt extremt för mig. När jag har varit hemma hos kompisar, att jag inte har vågat ta med mitt smink för att jag är rädd att de ska tycka att jag ser ful ut. Alltså sådana här saker då. Så att idag ska jag visa hur jag sminkar mig. Det är ännu mindre, som sagt, ingen foundation eller något sånt där. Och liksom just det här att det behöver inte vara så mycket för att man ska vara fin. För att alla är fina. Och det är viktigt att man kommer ihåg det. Jag tycker i alla fall att vi tar och sätter igång. Vi kan prata lite mer om det här ämnet under tiden. Jag tycker att det är ett bra ämne att prata om när man gör såna här videos. Ja, så att det jag ska börja med är att lägga en primer. Och som ni vet från den förra videon så har jag fått mycket produkter från Benefit. Och jag vill ta slut på dem då. Vänta, jag måste ju sätta upp mitt hår, det här funkar ju inte. Men då, som jag pratade om i förra sån här video, så nämnde jag liksom delvis att jag hade haft komplex över, ja men typ att min hud inte är exakt typ en jämn sån här färg som på typ min nacke. Utan det är rödheter och liksom när man också typ skrubba på en primer så blir det lite rätt. Alltså sådana saker. Och därför la jag på hur mycket foundation som helst för att jag ville täcka det. Och jag ser liksom inte, varför ska jag göra det liksom? Det är hud och det är fint att det syns igenom liksom. Det ser naturligt och fräscht ut. Nu ska jag använda den här concealer trion från Kix. Jag ska ta den lila färgen. Och den tar jag bara och lägger lite så här runt munnen, för att där har jag lite så här gulare toner. Jag vet ärligt talat inte om lila reducerar gult, men på mig gör det, så att då tar jag den liksom. Och sen så nu har jag fått lite finnar här. Men det är för att jag ska ha mens snart, så att it's no biggie liksom. Och nu, som sagt, så ska inte jag använda någon foundation, ingen CC cream, ingen BB cream eller någonting. Utan vi går över direkt till concealer. Och det är den här jag använder från Revolution. Och jag lägger den bara lite här och där för att bara typ jämna ut färgen. Det jag fokuserar på när jag sminkar mig nu är inte att täcka allting och ändra allting, utan snarare bara att känna sig lite fräsch. Och sen, eftersom att jag har några finnar här, så ska jag bara ta en sån här liksom fast concealer. Tar jag bara med en pensel? Jo, alltså på tal om mens. Alltså, jag gjorde en mukbang för inte så länge sedan. Och då pratade jag om mens. Och den blev demonetized. Liksom, jag tycker det är så himla skevt, för att det är så många som har mens. Och sen så blir den liksom demonetized, att ja, det här får du inte prata om. Man bara, va? Det var inte det vi skulle prata om, men också där. Man bara, va? Liksom, aha, nu ska vi gå över och sätta det här med ett puder. Den här är från H&M. Den är så bra. Jag har gått igenom så många av den här. Den är riktigt bra. Nu ska vi ta och lägga lite färg på ansiktet. Och då kommer jag först ta och använda en kontorfärg. Och något som jag också tänkte på, och som grundade att jag ville göra en till video om just det här med kroppsideal, skönhetsideal, hur man känner för sig själv och hur man ser ut, det är ju att det är så mycket just nu i sociala medier om liksom ingrepp, alltså operationer, fillers,
botox, alltså såna grejer. Jag känner väl lite så här att folk får göra hur de vill. Alltså det är deras kropp, do what you want, I don't care, do you liksom. Men jag känner också att jag vill komma in här och tycka till lite kring detta. För min del, för min kropp, så känner väl jag inte liksom att lösningen, att det är genom att gå och fixa, vare sig det är en operation, botox eller så. Utan jag känner ju snarare att jag vill liksom jobba på mig själv och lära mig att tycka om den delen som jag inte gillar. Jag känner liksom att jag vill put it out there, lite min sida av det, just för att det kan så lätt plantera en dum tanke i unga människor. Liksom att de tror att okej, okay, det är det jag måste göra för att vara nöjd med mig själv. Givetvis får ju folk göra hur de vill, men lika mycket som att de pratar om att de ska fixa någonting eller göra någonting, så kan jag också få prata om att man inte behöver göra det. Jag kommer använda den här bronzern från Model CO. Jag känner inte till det egentligen. Jag tror jag fick den i en glossy box. Alltså fatta hur länge sedan jag hade glossy box. Det här är inte en sminkning som det liksom krävs så himla mycket produkter, utan man kan liksom återanvända dem. Som exempelvis bronzern för att få lite färg på ögonlocken. Så att nu ska jag använda den här highlighten från The Balm. Och jag är inte ett fan av en himla liksom diskokula här. Så att jag tar bara pyttepytt lite. Och jag ska lägga lite på nästippen. Så där, nu är det dags för ögonbrynen. Och alltså som ni vet, alltså tidigare gjorde jag verkligen alltså så här Instabrows, men nu är det väldigt simpelt. Så att det jag kommer börja med att ta är ett färgat ögonbrynsgel. Och detta är faktiskt den som jag fick i Lumine-kalendern. Och just nu så använder jag då liksom ett ögonbrynsvaxgel och en brynskugga. Men jag gillar att lägga det här först för att bara framhäva formen och sen liksom gå in med ögonbrynsskuggan. Liksom jag har haft tjejer på typ 12-13 som har antingen kommit till mig IRL eller liksom via sociala media och liksom sagt att när jag blir 18 så ska jag gå och göra en bröstoperation exempelvis. Och just att de har sagt då att de har blivit väldigt påverkade av sociala media och såna där grejer. Och jag blir på riktigt ledsen. Liksom de här personerna är liksom inte ens färdigutvecklade och de sitter och funderar på vilka operationer de ska gå och göra. Alltså jag blir på riktigt ledsen. Det är inte så att alla är färdigutvecklade när man är 18. Utan det kan ju pågå till typ, jag vet inte, 20, alltså sådär. Så det gjorde mig ledsen. Nu så ska jag ta en vit ögonpenna från NYX. Lägga lite på en borste och lägga liksom här på vattenlinjen för att bara se lite pigg ut. Nu är det dags för en mascara, jag kommer använda två stycken. En som är från The Body Shop, den fick jag i kalendern. Och sen så den här från Benefit som jag håller på att ta slut på. Det är deras Bad Gal, tror jag den heter. Och råkar man få lite utanför, alltså exempelvis här fick jag nu i vrån. Det är ingen fara, liksom låt det torka och sen ta bort det, för annars så smetar man bara ut det. Och nu går jag in med den andra mascaran och lägger över. Och jag tar The Body Shop mascaran och lägger på underfransarna. Men något som jag också tänkte på med det här med skönhetsoperationer, att många som gör operationer som är offentliga säger att jag ska göra den här operationen, men det är så viktigt att du ska veta att du är fin precis som du är. Säger man i en video att man är fin som man är och sen går och gör ett ingrepp, det är ju lite dubbelt. Man står ju då inte helt för det man säger. Liksom säg då att du inte är nöjd med det här och att du ska gå och ändra det, istället för att säga alla är fina som de är, men. Och så går man och fixar det. Jag bryr mig liksom inte om vad andra gör med sin kropp, för att det är deras kropp. Do you, I don't care, it's not my body. Men det låter fel. Det är bara det vi kommer fram till. Nu ska jag ta en läpppenna från NYX. Den är i färgen som jag inte kan uttala, Toulouse. Jag har ingen aning. Jag ska i alla fall lägga lite läpppenna för att få lite färg, för att jag var inte blessed med läppfärg. Och så tar jag bara, blandar ut lite. Och det sista jag gör är att ta en setting spray från The Body Shop. Så där, här har vi då helt enkelt slutresultatet. Det är liksom bara fräscht och nice och inte så avancerat helt enkelt. Och jo, förresten, mitt hår. Jag har fått så mycket fina kommentarer och alltså alla är så himla snälla och de tycker det är så fint och sådär och att det klär mig och alltså
tusen tack. Alltså så himla gulliga är ni, alltså verkligen. Och också det här med hår, det är också någonting som folk är väldigt nojiga över. Folk vågar inte ändra hårfrisyr eller färg för att liksom de är rädda för vad andra ska tycka, att den som de är intresserade av ska tycka att de är fula och såna saker. Och liksom det jag vill visa med de videorna där jag ändrar mitt hår, det är liksom att du ska göra det du tycker blir fint. Vill du färga ditt hår, gör det. Vill du klippa ditt hår, gör det. Och skit i vad andra ska tycka. Vad har de att säga om saken? Och det här med att, ja men tänk om den jag gillar inte kommer tycka det blir fint. Men vad är det för himla asshole i så fall? Alltså, kasta människan. Jag blir på riktigt irriterad. Liksom, varför ska du ha den personen i ditt liv om den bara är ett svin? Det är mina slutord! Ta jättegärna och lägg en like om ni tyckte om videon. Glöm inte att prenumerera. Klicka i ringklockan så att ni får notis varje gång jag lägger upp en ny video. Och har ni inte ett konto, gör det och prenumerera. Jag hoppas verkligen att ni tyckte om den här videon. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!